på halva vägen till overallen. Den är alldeles intill overallen. I marken. Locka på henne också. Ja. Kan du berömma henne också? Nu är det full koppling, gå med raska steg, prata med hunden, gå på höger sida om overallen, ända tills jag säger du ska vända. Vänd! Gå på andra sidan tillbaka. Det var snyggt, men nu snubblas du på en gång till. Raska steg, prata gärna med henne. Vänd! Jättebra! Jag har väldigt bra kontakt mot dig.